Topptriangelsatsen är en geometrisk sats som grundar sig på likformighet. Och den handlar om att vi har en triangel. Om vi gör en linje som skär två av sidorna i en triangel på det här sättet, så kallas den linjen en transversal. Vi kommer främst prata om när vi har en sån här triangel och där den här transversalen är parallell mot basen, eller parallell i alla fall mot den sista sidan, den som den inte skär. Det kallas en parallell transversal. För om vi har en parallell transversal så får vi någonting här uppe som kallas topptriangel. En topptriangel är helt enkelt en avskuren topp på en vanlig triangel. Och då gäller topptriangelsatsen som säger så här. Om vi drar en parallell transversal i en triangel, så bildas en topptriangel. Topptriangeln är alltid likformig med den stora triangeln. Alltså, den här lilla triangeln är likformig med den stora triangeln om den här linjen är en parallell transversal. Man skulle skriva det med bokstäver. Vi har en triangel där. Så drar vi en parallell transversal där. Så har vi A, B och C. D och E. Då säger man så här. Triangeln A, B, C är likformig med triangeln A, D, E. A, B, C är likformig med A, D, E. Så det här lilla tecknet betyder likformig. Och det kan vi utnyttja, precis som förut, och ställa upp bråk för att få reda på sidornas längder. Eller att få reda på vinklarna givetvis. Men det är ju nämligen så att i en bevis för den här topptriangelsatsen kommer ifrån att om den här linjen är parallell med den, så skulle vi kunna förlänga den här hit, den här hit. Och då får vi två likbelägna vinklar här. Och likbelägna vinklar är ju alltid lika stora. Så då har de två vinklar gemensamt, den stora och den lilla. Och så har de A gemensamt. Och då är de likformiga. Så där grundar sig beviset. Och därför kan vi alltså lösa till exempel sådana här uppgifter. Triangel och en parallell transversal. Jag skriver bara parallell. Om vi nu vet att basen i den lilla är 4 lång, basen i den stora är 12 lång, den här lilla biten är x och den här lilla biten är 3 lång, så kan vi ta reda på x genom att jämföra vänster sida i lilla med vänster sida i stora, botten i lilla med botten i stora. Om vi då tar vänster i lilla, den är 3, delat på vänster i stora, den är ju 3 plus 6. Och det ska vara, det förhållandet ska vara lika med som det är mellan baserna. 4 genom 12. Och så gör vi kors. 3 gånger 12.
är 36. 4 gånger 3 är 12. 4 gånger x är 4x. 4x är då 36 minus 12. 4x är då lika med 24. X är lika med 24 genom 4 som är lika med 6. Så alltså x är lika med 6. Principen är fortfarande exakt samma sak. Det är bara det att nu är trianglarna ritade inuti varandra. Den här lilla kallas topptriangeln för att det här är en parallell transversal.